Vad ska stå i rutan? Ja, om vi tittar här. Här har jag första termen 15a gånger b i kvadrat. Här har jag 5a. Så det måste vara kvar en faktor 3 för att få 15. Så jag skriver 3. A har jag plockat ut, men däremot har ingenting hänt med b. Så jag får 3b i kvadrat där. Plus 20 plocka ut en femma då måste det vara en fyra kvar för 5 gånger 4 det är 20 så jag får en fyra där a ett har jag plockat ut så b 1 blir kvar sen plus 25 har jag där 25 det är 5 gånger 5 och jag lyfter ut en femma då måste en femma vara kvar och ett har jag plockat ut så där får jag då mitt svar i den där uppgiften 3b i kvadrat plus 4b plus 5.